Ja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte gå igenom några uppgifter för grafritande räknare som jag har gett ut. Så man har någon form av facit till det eller sådär. Om du googlar på mattegrejer så kommer du till min testsajt för mattegrejer. Här finns det en hel del olika saker att hitta. Till exempel de här introduktionsuppgifterna för att jobba med en avancerad miniräknare. Gå en länk här till Google Docs och här finns de här uppgifterna. Jag tänkte att jag skulle i den här korta videon gå igenom uppgifterna A till F. Vitsen med de här uppgifterna är att du ska bli mer bekant med miniräknaren och veta till exempel hur du hanterar parenteser, minustecken och såna här saker. Så ska vi se. Jag sätter igång så räknar jag och kommenterar vad jag gör under tiden bara. Första uppgiften ska vi räkna 3,2 upphöjt med 3,2. Kan vi ta min räknare här, en emulator T82, men det fungerar väl liknande med rätt många olika. 3,2 upphöjt med, det är den här knappen här, takknappen, upphöjt med 3,2. Ska vi se. Får vi något intressant tal här som är svaret på det här. Och den här säger att vi ska svara med 3 decimal, så kan man fylla i det här då. Sen har vi 3,2 upphöjt med minus 3,2. Det är också lite intressant. Då kan jag skriva precis samma sak här igen. Och varför inte faktiskt jag gör det. Tänkte jag kunde visa någon fiffig grej här annars, men jag gör inte det ännu. 3,2 upphöjt med minus, och då är det bäst för mig att jag använder det här minustecknet för negativa tal istället för det här minustecknet som man använder för subtraktion. Upphöjt med minus 3,2. Det blir 0, någonting någonting. Här, okej. Okay. Då har vi andra uppgiften. Uppgift C. 122 upphöjt med minus 1. Okej, 122 upphöjt med minus 1. Då kan jag använda den här upphöjt med minus 1. Men jag kan ta den här knappen faktiskt. Om det är just upphöjt med minus 1 så är det här snabbare. Men jag kan också skriva 122 upphöjt med minus 1 om jag känner för det. Sådär. Det blir samma sak. Okej, vi jobbar vidare. Här, minus 1,19 i kvadrat. Här står att vi ska kontrollera rimligheten manuellt. 1,19 tar jag clear här. Då tömmer jag först min rad. Och är det tomt på rad så tömmer jag hela fönstret. Så här. Minus 1,19 i kvadrat. Här finns det kvadrat. Jag kan ta upphöjt med 2 på det här viset. Backa två steg och ta bort det här med delete-knappen. Jag kan nämligen också ha den här lilla snabbknappen. När jag har upphöjt med 2. Det är så pass ofta man vill ha någonting i kvadrat. Så det finns en speciell knapp för det. Precis som den där upphöjt med minus 1. Och här får vi någonting som är negativt. Man kan diskutera om det här ska vara negativt eller positivt. Och enligt mig är det faktiskt inte helt definierat vad man menar med det här. Jag har fått lära mig att negativa tal sätter man inom parentes. På det här viset. 1,19. Och det är minus 1,19 vi ska ta i kvadrat. Kan man tänka sig. Och då får vi plus det här istället för minus där. Den här miniräknaren, T82, räknar potenser före de här negativa talen eller negativsymbolen. Och det kan man diskutera om det är rätt eller inte faktiskt. Men så här gör den. Och det betyder sätt ut parenteser när du har negativa tal. Det är en jättebra grej. Okej, minus 1,19 kvadrat blir det här eller det där beroende på hur du ser på det då. Okej, vi fortsätter. Här ska vi räkna ut minus 4 plus 5 delat med 6 plus pi. Kan jag först visa hur man inte ska göra. Minus 4 plus 5 delat med 6 plus. Här finns det en speciell pi-knapp vi kan använda. Second pi. Här. Här får jag helt fel, kan jag berätta. Vi kan se här i den här att vi kommer få minus 4 plus 5, plus 1. Plus 1 delat med lite drygt 9 då. Det blir någonting positivt, men här får vi någonting negativt. Varför det? Jo, för att när vi skriver på det här viset så tolkar jag räknaren det som 5 sjättedelar. Så delat med först. Och sen tar en plus och minus grejerna så hamnar plus pi här. Plus minus 4 här borta. Om vi vill att den här ska räkna talet precis som det står här. Då får vi banna mig sig till att lägga på lite parenteser. Så vi har minus 4 plus 5. Delat med parentes 6 plus pi. Där. Slutparentes. Och då får vi någonting positivt. Precis som vi borde. Och det här är, kom fram till att det var ungefär drygt en niondel. Och det här är väl drygt en niondel. Skulle jag säga. Ha.
Sista grejen här då. Minus 2 plus 7 delat med 9 plus 7. Och svara i bråkform. Det är lite intressant. Minus 2 plus 7. Ta en clear på den här. Tar vi parenteser igen. Det har vi lärt oss nu. Minus 2 plus 7. Delat med 9 plus 7. 9 plus 7. Okej. Något decimaltal här. Kul. Då ska vi svara i bråkform. Det kan faktiskt be miniräknaren om. Vi går in på den här math-knappen. Så kan vi omvandla decimaltal till bråktal. Eller försöka omvandla i alla fall med den här frac. Som står för fraction. Det vill säga bråkvärde. Eller så. Där. Så är det 5 sextondelar. Sweet. Ganska praktiskt. Om det går att förkorta eller göra om det här till ett rimligt bråktal så kommer miniräknaren göra det. Det är inte alla tal som man kan skriva som bråk. Och inte alla som man kan skriva som rimliga bråk heller. Det var det. Den här lilla ANS-grejen här, det betyder att den plockar fram senaste svaret och omvandlar och sen liksom omvandlar till bråk här. Så det tar senaste svaret och omvandlar till bråk. Det var det i de här uppgifterna. Vi kommer kolla på lite mer uppgifter i nästa video. Vi ses där. Hej då!